făcut de altă aici, în bălua ta. Ja, vad är det här med den bilen? Om jag kör ett bak. Jag kör ett bak, jag kör också ett bak. Jag kör ett bak. Jag kör ett bak. Jag kör ett bak. Jag kör ett bak. Nivo Motel 94 Alpha. Nivo Motel 94 Alpha, cum? So, avem de bază de asta, where are you and that is where you're going, yo? Hai, băi, da, e, Vehicles with the shorter, probably will be able to see the 50 feet.